Tjena, tjena! Jag har testat Resident Evil Reverse och det är ju multiplayer-delen som kommer att hänga med Resident Evil 8 eller Resident Evil Village. Och här så har jag krigat loss med karaktärer som Leon Kennedy, Jill Valentine och Claire Redfield. Och jag har också förvandlats till muterade hemska monster. Resident Evil Reverse är en väldigt intensiv spelupplevelse. Och här så kan vi välja mellan 6 olika klassiska Resident Evil-karaktärer och alla har sina egna vapen och förmågor. Leon Kennedy, han använder sig exempelvis av en shotgun och han kan också göra en snurrspark. Och samtidigt så kan han också använda sig av dubbla pistoler under en kortare stund. Jill Valentine å sin sida, hon kan exempelvis slänga ut en landmina och hon kan peppra fienderna med en automatkarbin. Och alla de här karaktärerna, de har sina egna stats. Vissa kanske tål mer skada, andra gör mer skada och andra har bättre förmågor. Min favorit blev däremot Ada Wong. Hon är absolut inte den bästa karaktären här, jag får inte mest kills eller poäng med henne. Men hon använder sig av ett armborst som får fienderna att vackla. Det är ganska bökigt i det här snabba spelet, det kommer väldigt snabba skottsalvor och det kommer muterade monster som attackerar en. Och en av hennes specialförmågor är att hon hoppar upp i luften och skjuter iväg en pil som exploderar vid träff. Det är ruskigt svårt att sikta när hon hoppar upp i luften, men det är väldigt tillfredsställande när det väl lyckas. Förutom att jag verkligen gillar Resident Evil och hela det här universumet som är byggt kring det, så tycker jag verkligen om att det inte finns någon rum för några kampare här. Det är absolut inte bra att sitta och häcka någonstans. Även om det såklart kan vara bra att vara lite taktisk och försöka komma in bakom fienderna. Men vi behöver hela tiden röra på oss för att det ska gå bra. Inte minst för att den som dör förvandlas till ett biovapen, ett muterat monster. Och när vi spelar som de här mänskliga karaktärerna och springer runt så får vi samla på oss olika viruskapslar. Ju fler vi har, desto starkare biovapen blir vi när vi dör. Och de här biovapnen är otroligt starka i närstrid och de ser dessutom vad sina fiender eller motståndare är någonstans. Så att man tjänar inte på att sitta och häcka som sagt. Man tjänar absolut inte på att kampa. Och beroende på hur många viruskapslar vi samlar på oss så kan man bland annat bli Jack Baker. Han från Resident Evil 7 och han springer runt med sin motorsåg eller så kan man bli självaste Super Tyrant. Och de här har också sina egna specialförmågor. Och när man känner att man blir jagad av någon av de här, man hör dem bakom sig, då kutar man bara, då stannar man inte till. Men det absolut roligaste det är att spela som de här mänskliga karaktärerna. Och jag springer runt och letar efter de här ikoniska örterna för att fylla på livet om jag har tagit skada. Och så kan man också hitta olika vapen, bland annat en granatkastare som kan göra riktigt mycket skada. Men de här muterade monstren, de ger ändå tyngd åt det här gameplayet. Jag har haft väldigt kul med Resident Evil Reverse, men jag tror inte att det är någonting som jag kommer lägga ner mängder av timmar på. Det är kul i korta doser. Vi har i alla fall än så länge endast ett deathmatch-läge där det är alla mot alla, så man kan inte teama ihop med sina kompisar och det finns heller inte något riktigt djup. Det känns redan som att jag gjort det mesta som går att göra och det finns inte heller något rankingsystem att klättra inom. Resident Evil Reverse är riktigt kul i korta doser, men det kommer kräva mycket mer för att hålla mig kvar i längden. Kika gärna på videon där jag berättar om allt som vi vet om Resident Evil Village hittills. Och glöm inte att prenumerera om ni vill se fler spelvideor med mig. Ha det så bra så syns vi snart igen.